Ja, vi har grön flagg och förarna rullar igång i race 1 för klass Rotax Junior. Vi har 12 gastkramande minuter plus ett varv har vi att se fram emot i detta första kvalit klass Rotax Junior. Racet är igång och vi har Greta Rosén som tar hand om ledningen. Tuva Garbman tappar lite grann här i starten från sin fjärde startruta. Ligger på en sjätte plats här i inledningen. Greta Rosén i ledningen. Malte Morin tvåa. Det är Theodor Eklund på en tredje plats. Och sen har vi därefter då på en fjärde plats. Det är Ludvig Gustafsson och sen är det Lukas Strand på en femte. Och så tappar Tuva Garbman sjätte platsen är Magnus. Vi ska se här, det är nummer 44 Eddie Boman som tar sig förbi och går upp på en sjätte och Tuva Garbman från 4 till 7 här på det första varvet. Vi har i ledningen Greta Rosén följd på den plats av Malte Morin och trea Theodor Eklund på en fjärde plats därefter Ludvig Gustafsson som femma därefter följer Theodor Eklund som nu går förbi Malte Morin och går upp på en andra plats. Malte Morin då trea. Vi har hårdkörning de två emellan vad gäller andra platsen. Theodor Eklund som tvåa, Malte Morin trea, Ludvig Gustafsson fyra, Lukas Strand är femma. Därefter har vi på en sjätte plats. Det är Eddie Boman, sjua Edvin Sandberg och Tuva Garbman nu på en åttonde. Därefter Charlie Walleskog Karlsson på en nionde och Simon Bornholm följer sen på en tionde plats. Genom sista svängen, nu på start och måldrakan, ett nytt varv tar sin början för Greta Rosén. Följd av Theodor Eklund på en annan plats, Malte Morin trea, fyra Ludvig Gustafsson och sen har vi Lukas Strand därefter på en femte plats. Därefter har vi då på en sjätte, det är då nummer 65 Lukas Strand hård uppgörelse med Eddie Boman som går upp och försöker ta tillbaka den förra platsen, lyckas också med detta. Eddie Boman uppe då på en sjätte och uppe på en femte och Lukas Strand därefter då som sexa. Därefter följer på en sjunde Charlie Walleskog Karlsson, åtta är Tuva Garbman, nia Edvin Sandberg och tia är Simon Bornholm. Greta Rosén i ledningen följd av Theodor Eklund på en andra plats. Lite längre ner Edvin Sandberg tar sig förbi Tuva Garbman och går upp på en åttonde och Tuva på en nionde. Med Eddie Boman, Lukas Strand och Charlie Walleskog Karlsson i bild. Vi har då Eddie Boman som femma, Lukas Strand sexa och på en sjunde plats därefter då Charlie Walleskog Karlsson. Edvin Sandberg åtta, nia Tuva Garbman och tia Simon Bornholm. Greta Rosén i ledningen, Theodor Eklund som tvåa, Malte Morin trea och fyra är Ludvig Gustafsson.
Därefter har vi på en femte plats då Eddie Boman och sexa Lukas Strand. Genom sista svängen här och på startmålrakan Greta Rosén i ledningen. Theodor Eklund följer som tvåa, Malte Morin trea och Ludvig Gustafsson då på en fjärde plats. Eddie Boman följer sen på en femte. Vi har som sexa Lukas Strand utmanad här av Charlie Walleskog Karlsson som såg ut att vara på gång att ta sig förbi. Vi kommer sida vid sida här för ett kort ögonblick, men det är Charlie Walleskog Karlsson på en sjunde. Det är därefter då på en åttonde plats. Vi har det här till att börja med i Bildal. Theodor Eklund som tvåa, trea är Malte Morin och fyra är Ludvig Gustafsson. Greta Rosén i ledningen. Därefter följer då på en femte, det är Eddie Boman. Vi har som sexa Charlie Walleskog Karlsson. Sjunde platsen Lukas Strand och sen har vi på en åttonde numera Edvin Sandberg och Tuva Garman därefter då på en nionde plats. Malte Morin försöker utmana Theodor Eklund här vad beträffar andra platsen, men det är fortsatt då Theodor Eklund som tvåa, Malte Morin trea och Ludvig Gustafsson på en fjärde. Greta Rosén ett nytt varv tar sin början. En sekund lite drygt efter Theodor Eklund då som tvåa, Malte Morin trea och fyra Ludvig Gustafsson. Ska se här om Malte Morin har slagläge för att utmana Theodor Eklund. Kommer väldigt nära här, men fortsatt Theodor Eklund då som tvåa och Malte Morin då på en tredje plats. Ludvig Gustafsson skuggar därefter på en fjärde plats. Och därefter har vi då på en femte plats sen, det är Charlie Walleskog Karlsson och sexa är då Eddie Boman. Greta Rosén i ledningen och så trion då som gör upp om andra platsen, Theodor Eklund, det är Malte Morin och Ludvig Gustafsson. Därefter har vi då på en fjärde plats. På en fjärde plats då Ludvig Gustafsson och femma är därefter Charlie Walleskog Karlsson. Theodor Eklund, han behåller alltjämt greppet om andra platsen. Malte Morin skuggar tätt där bakom på en tredje och som fyra då fortsatt Ludvig Gustafsson. Fortsatt Greta Rosén i ledningen och drygat ut sitt försprång med dryga två tiondelar på det senaste varvet. Greta Rosén då 36-1-2-5 och Theodor Eklund 36-3-3-9 på det senaste varvet. Malte Morin därefter på en tredje och på en fjärde då Ludvig Gustafsson. I bild just nu då Theodor Eklund som utmanas av Malte Morin vad beträffar andra platsen och Malte Morin går upp och visar sig och Malte Morin pressar sig förbi och går upp då som tvåa och då går också Ludvig Gustafsson förbi och Theodor Eklund på kort tid från två till fyra. Malte Morin då uppe som tvåa, ska se om Ludvig Gustafsson då kan utmana Malte Morin vad gäller andra platsen. De båda får en liten lucka och Ludvig Gustafsson uppe i det som är Malte Morin och Ludvig Gustafsson uppe som tvåa och på kort tid Ludvig Gustafsson från fyra till två. Malte Morin då på en tredje. Vi har Theodor Eklund som skuggar tätt bakom på en fjärde. Malte Morin laddar för att ta tillbaka andra platsen. Lyckas också med detta i utgången av den sista svängen. Ludvig Gustafsson kommer upp igen. Sides. Malte Morin har in i sista svängen. Och Theodor Eklund laddar för att gå förbi Ludvig Gustafsson. Och Theodor Eklund uppe på en tredje. Och Ludvig Gustafsson då som nummer fyra. Därefter har vi på en femte plats då. Där följer Charlie Walleskog Karlsson. Sexa Eddie Boman. Sjunde platsen Lukas Strand, åtta Edvin Sandberg, nia Tuva Garman och tia Simon Bornholm. Vi närmar oss ett nytt varv som strax ska ta sin början. Här kommer trion då som gör upp om andra platsen. Det är Malte Morin på en andra, det är Theodor Eklund trea och fyra är Ludvig Gustafsson. Och i ledningen har vi Greta Rosén. De två då, Malte Morin, trea Theodor Eklund och fyra är Ludvig Gustafsson. På en femte plats sen följer Charlie Walleskog Karlsson. Vi har på en sjätte sen Eddie Boman, sjua är Lukas Strand. Åttonde platsen Edvin Sandberg, nia Tuva Garman och tia är Simon Bornholm.
Malte Morin, tvåa. Theodor Eklund, trea. Fyra, Ludvig Gustafsson, trion som vi har i bild just nu här. För er som följer oss via direktsändningen. Malte Morin då som jagas här av Theodor Eklund. Just nu några kartlängder de två emellan till då Malte Morins fördel. Ska se om Theodor Eklund kan försöka täppa igen luckan här lite grann. Det gör han. Han går dessutom upp på utbanan och går förbi. Och Malte Morin då laddar för att försöka utmana och så öppnar upp en lite kanske för Ludvig Gustafsson där bakom, sida vid sida. Genom näst sista svängen, det är Theodor Eklund uppe som tvåa och petar då ner Malte Morin till en tredje plats. Ludvig Gustafsson då på en fjärde. Och Greta Rosén alltjämt i ledningen. Tre sekunder lite drygt ner till då Theodor Eklund som vi har på en andra plats. Och därefter då Malte Morin på en tredje och Ludvig Gustafsson då som nummer fyra. Femte platsen sen Gert Ingemar Stand, Charlie Walleskog Karlsson. Och därefter Eddie Boman då som sexa och Lukas Strand på en sjunde plats. Och Ludvig Gustafsson i detta nu då förbi Malte Morin som dock svarar och tar tillbaka platsen och så för ett kort ögonblick nästan sida vid sida här längs med start från målrakan. Men det är Malte Morin som trea och Ludvig Gustafsson då på en fjärde plats. I detta race 1 för klass Rotax Junior. Vi har i ledningen med full kontroll på detta. När vi alldeles strax då närmar oss ett nytt varv. Här har vi Eddie Boman och Lukas Strand som kommer lite längre ner på sjätte respektive sjunde plats. Greta Rosén, ett nytt varv, tar sin början. Följ på en andra plats då av Theodor Eklund nu med en lucka till tredje platsen där vi har Malte Morin och fyra Ludvig Gustafsson. De var ju i allra högsta grad med och fightades om då andra platsen i ett tidigare skede av racet. Och Ludvig Gustafsson nu förbi Malte Morin och vi har ett skifte vad gäller tredje platsen. Ludvig Gustafsson då som trea och Malte Morin nu på en fjärde. Därefter luckar då ner till femte placerade Charlie Walleskog Karlsson. Ludvig Gustafsson och Malte Morin i bild och Malte Morin tar sig förbi. Malte Morin förbi Ludvig Gustafsson och uppe då återigen på en tredje plats. Ludvig Gustafsson därefter på en fjärde. Små marginaler de två emellan, en öppen fråga vem som ska dra det längsta strået vad gäller tredjeplatsen. Ludvig Gustafsson ser ut att få möjlighet att kunna krympa avståndet lite grann här i förhållande då till Malte Morin, men det är fortsatt Malte Morin som är trea och Ludvig Gustafsson på en fjärde plats. Theodor Eklund har ryckt ifrån vad gäller andra platsen. I bild just nu då, det är Malte Morin nummer 77 och nummer 72 Ludvig Gustafsson. En öppen fråga fortsatt vem som ska dra det längsta strået vad gäller tredjeplatsen. Malte Morin med initiativet har ett par kartlängder. Ludvig Gustafsson får inte riktigt kontakt där bakom utan just nu klar fördel Malte Morin vad gäller tredjeplatsen. Ludvig Gustafsson då som fyra. Vi har på en femte därefter Charlie Walleskog Karlsson. Och vi närmar oss då ett nytt varv som ska ta sin början. Det sista i ordningen genom sista svängen. Nu på start och målrakan. Det sista varvet tar sin början i ledningen Greta Rosén. Följ på en andra plats av Theodor Eklund. Vi har som trea Malte Morin och där bakom så har Ludvig Gustafsson fått släppa en halv sekund som skiljer de två åt på det senaste varvet. Ludvig Gustafsson som vi har till att börja med då här på väg genom näst sista svängen och alldeles strax då ut på start och målrakan. Nummer 133, full kontroll på detta i mål som segrare Greta Rosén. Andra platsen, den gick till Theodor Eklund, trea Malte Morin, fyra Ludvig Gustafsson, femma Charlie Walleskog Karlsson. Sjätte platsen till Eddie Boman, sjua Lukas Strand, åtta Edvin Sandberg, nia Tuva Garban och på en tionde plats får vi mål Simon Bornholm.